Indonesia. Come here. Hi. And what is this? Var har du Annie någonstans? Va? Var har ni? Sök Annie. Tja. Titta. Där borta är hon. Ja, titta. Titta, var har ni? Ja, titta. Där är hon. Ja, kan vi gå bort till henne? Annie! Honey! Yeah, come down. Hello. It looks so tight, huh? It's not used. Hej Hanni! Hanni! Pratar inte du med mig? Hanni! Nej. Hanni har inte tid med oss. Nej, hon har annat för sig. Hon. Hanni! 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 Kommer hon ju i. Hej.